Avsnitt 3.1 Symmetri. Symmetrier är någonting som vi har väldigt mycket runt omkring oss. Och vi pratar ofta om symmetrier i att vi tycker saker och ting är vackert om de har symmetrier. Saker och ting som är osymmetriska, som är asymmetriska, det pratar vi ofta om som att det inte är vackert. Vi människor stör oss också väldigt mycket på saker som är asymmetriska. Det kan vara så att skulle man ha i till exempel det här rutmönstret, om man i en figur här skulle måla en figur grön, så skulle vi se att det är något som bryter mönstret. Då skulle vi kunna uppleva att det är asymmetriskt. Och då är det många som skulle direkt få fokus här. Det här är någonting som vi går in på ibland när man är till exempel i bilden, i sådana ämnen, i konstformerna. För då kan vi få det att det får vår uppmärksamhet. Så vi använder symmetri på det sättet. Men i mångt och mycket är det någonting som vi tycker om symmetrier, de allra flesta. Det är vackert med symmetrier. När vi pratar om symmetrier så finns det två olika grundtyper av symmetrier. Vi har dels det som är spegelsymmetri. Och man kan säga att människans kropp, om vi drar en linje rakt i mitten, är spegelsymmetrisk i mångt och mycket. Men jag ser likadan ut på den här sidan som jag gör på den här sidan. Jag är spegelsymmetrisk. Även i ansiktet så har jag ju ett öga där och ett öga där. Jag ser likadan ut på båda sidor. Kollar vi väldigt noga så är de flesta inte exakt spegelsymmetriska. För på utsidan av kroppen så är det ju så att vi har lite prickar och vi har olika saker som gör att vi blir inte helt exakt. Och kollar vi inuti kroppen ser vi också att hjärtat sitter inte precis i mitten, där ser ut likadant på båda sidor och så vidare. Så vi är inte riktigt spegelsymmetriska men ungefär. En sax som detta är också någonting som är spegelsymmetriskt. Vi ser att så ser den ju likadan ut som så. Det är också lite märken och så, men den här är i stort sett spegelsymmetrisk. När vi pratar om symmetri på det här sättet så pratar vi också om att vi kan dra symmetrilinjer. En symmetrilinje, det är en linje som visar var är symmetrin runt. Till exempel i den här figuren så ser vi då att spegelsymmetrilinjen går rakt igenom. Den här figuren ser likadan ut på den sidan som den gör på den sidan. Och vi säger då att den är spegelsymmetrisk. Om vi kollar på rotationssymmetri, som är vår andra typ av symmetri. Det är inte när en figur är likadan på båda sidor, utan att vi kan snurra på den så den är likadan. Om vi kollar på oss igen, på människokroppen, så kan vi, om jag snurrar på mig så jag handlar upp och ner, då är jag ju inte symmetrisk. Så jag ser inte likadan ut liksom om jag vrider mig runt. Men den här figuren däremot, den ser likadan ut om vi vrider ett varv runt. Tänker vi att vi vrider den runt ett rotationscentrum, som vi sätter där, så kommer den se likadan ut om vi vänder upp och ner på tavlan. Bilden ser alltså ut så här. Och vrider vi på den på det sättet så ser den fortfarande likadan ut. Och det kallar vi rotationssymmetri. Vi pratar ibland om vilken ordning det är i rotationssymmetri. Alltså hur många gånger vrider vi den innan vi är tillbaks till utgångsläget. Den här, om vi kallar att det är den här sidan som är upp, kan vi vrida en gång och sen 2 gånger. Så 2 gånger kan vi vrida runt innan vi är tillbaks till utgångsläget. Och då säger vi att den har rotationssymmetri av ordningen 2. När vi ska räkna ut det här, att det är rotationssymmetri av ordningen 2, kan vi också se hur många grader vi behöver vrida den. Då kör man helt enkelt 360, vilket ju är hur långt det är runt ett helt varv, delat med, i det här fallet 2, vilket är lika med 180. Så det är 180 grader vi behöver vrida den för att det då ska komma att den ska se likadan ut igen. Olika figurer kan ha olika rotationssymmetrier. Till exempel så har ju då en klassisk stjärna. Nu ska jag inte försöka rita den som blir helt exakt. Men om vi skulle rita bara ungefär, så har ju den här stjärnan då har ju rotationsordningen 6. Det finns 6 stycken piggar som sticker ut. Och vi kan vrida den 6 gånger innan vi är tillbaka i utgångsläget igen. Och då säger vi att det är rotationsordningen 6.